62, 67 figuren visar grafen till y, som ni ser här nu då. Y är lika med 8 minus 2x. Och det skulle svara på de frågorna, löst grafiskt. 8 minus 2x är lika med 2. Det betyder y är lika med 2. Så y är lika med 2, den här är y är lika med 2. Så x där är 3. Okej. 1, 2, 3, ja. B. 8 minus 2x är större än 2. Då pratar vi y större än 2. Då pratar vi hela den här uppåt. Då har vi x är mindre än 3. Alltså x blir ditåt istället. Så x är mindre än 3. C. 8 minus 2x är lika med 0. Det vill säga y är lika med 0. Då pratar vi om den här punkten. Därför den här punkten har 4, 0. Så y är 0. Så x måste vara 4. Sen har vi d också. 8 minus 2x är mindre än 0. Så har vi y är mindre än 0. Det betyder att vi räknar allt den här. Hela den här. Så har vi x är större än 4. Vi räknar nu allting den här, alltså på väg ditåt istället. X är större än 4.